kommer en kort demo på hur spelet i laboration 1 bör se ut ungefär när ni är klara. Vi har våran raket här som vi kan styra med vänster och höger piltangent som ska försöka plocka upp de här astronauterna som flyger omkring i rymden här och undvika de här asteroiderna. Det går inte att öka eller minska farten. Och nästan. Lyckades plocka upp tillräckligt många. Och här istället att vi råkar krocka med en asteroid. Så låter det sådär.